Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till Happy Wheels del. Vad blir det för del? Del 11 blir det. Välkomna. Vi kör från början från den här veckan. Okej, okay. Elder Sword Throw av Dialer 3. Det var ett innovativt namn. Okej, okay. Welcome to Elder Sword Throw by Dialer 3. Då kör vi då. Det har varit ju inte så svårt. Det är ju bara att kasta knivarna. Som mer ser ut som svärd. Ska inte slösa bort för många svärd. Finns det inget som man bara kan kasta på som man vinner? You're an idiot. Just because. It's okay, my son. Det där var mitt barnbarn. Som har sköt ner. Oj, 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 oj. Det var inte meningen. Åh, jag fick han! Ja, fick han. Nej! Nej, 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 ja! Ja! Det var meningen. Okej. Okay. Nej! Jag försökte få han där. Kom igen. Oj, oj, oj! Jag måste få alla, tror jag. Annars är jag en loser. Jag fick hon i alla fall. Tror det är hon i alla fall. Okej. Okay. Nej, jag kunde tagit båda i ett sånt där. Det hade varit nice. Shit! Kom igen. Ska det vara så svårt? Och kasta lite. Det var jäkligt nära. Okej. Okay. Åh, double kill. Åh nej, hur snyggt det hade varit. Ja, men kom igen. Kan inte få den där ungen. Det lät som en pedofil, men. Okej, okay, det är bra. Det är bra. Vi kan fortfarande klara det. Vi kan klara det. Ha! Nej! Jag slösade bort min enda chans till ett nytt liv. Det är bra, det är bra, det är bra. Oj, oj, oj! Double kill! Det är bra. Yes! Nu är det. Vi är på topp här. Hua! Yes! Nu är det bara en kvar. Nej, två kvar menar jag. Förlåt. Nästan samma sak. Haha. Åh, oh, bara den kvar nu. Åh, oh, nu måste jag få den här. Oj, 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 oj! Nej! Det här är sista försöket. Annars så ska jag ringa min mamma och be om förlåtelse. Gud, vad många fick på en gång nu. Oj, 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 oj! Okej. Men varför faller han inte? Jag slösar bort alldeles för många knivsvärd på en gång. Jag sa att det där var sista försöket när jag gör. Det här är sista försöket. This is the last try for today. Before I go to bed. Det är faktiskt ganska sent nu egentligen. Nej, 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 nej! Inte ryggen! Min rygg är redan skadad nog som det går. Ja, inte mitt huvud då, men... Okej. Okay. Awesome course 6. Ja, fatality 14. Det här ser roligt ut. Varför känns det som jag redan har kört den här? Det känns... det känns som att jag har kört den här. Jag kör något liknande i alla fall. Med smileys här. I någon annan... Jo, jag har kört den här. Jag har kört den. Jag tror det i alla fall. Jag vet inte. Kör bara. Oj, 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 oj. Den var bara i bakgrunden. Flyg! Nej, han skulle flyga. Okej, okay, och under. Oh, shit! Shit! Okej, okay, det gick. Oj, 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 oj. Det var bäst att... bäst att vänta. What? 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 Vad var det? Vad var det? Min arm bara flög av. Nu kan han inte styra. Oj, shit! Get the fuck out of here! Get the fuck out of here, okej. Okay. Vilket håll är frågan? Det här hållet. Oh! Ah! Det här är läskigt ju! Okej. Okay. Slow, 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 slow. Oj, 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 oj. What? What? Jag ska klara det här. Nu kommer den åka ner, jag lovar. Den kommer bara falla ner. Oj. Shit. Det var den som åkte ner.
Och snabbare, inte snabbare. Bara åka över den där lite lugnt och fint. Så. Och över den där lite lugnt. Förlåt mitt barn. Jag lämnar dig här. Jag kör över det lite. Hoppas du inte blir arg. Okej. Men nu är det väl ändå snart slut. Finish him. Okej, det var en rolig bana. Det kunde inte varit tråkigare nästan. Okej, Sky Sword Throw. Jag orkar inte med Sword Throws, men skitsamma. Gör det här för min sons skull. Han står ju tekniskt sett och kollar på mig. Jag gör det här. Först kasta och sen liksom kasta igen. Kasta upp barnet snarare. Oj, oj, oj. Två svärd till och med. Oh, nej! Det var ett svärd förra gången. Men du har ett svärd på dig där, det är bra. Ha! Ninja, alltså. Ja, det är... Vi säger att det var allihopa. Alien Simulator, fix. Det här ska bli spännande. What? Va? Vad är det här för någonting? What? Det är ju den här, gud vad heter den? Men jag ligger på den, så. Och nu då? Kör! Bort härifrån. Kom och ta mig långt härifrån. Men gud, det går inte att styra den här besten. Nu, vänta nu, nu gjorde den någonting. Va? Hur? Jag vet inte hur jag gör det här, men på något sätt så sprattar den med benen. Det kanske fanns en instruktion i beskrivningen, jag vet inte. Jag ska bara hålla in, okej. Okej. Kör min ponnyhäst som är svart och ser ut som en apa. Lite typ. Det är en sån där typisk minhål. Wow! Gud vad bra den här var gjord. Men gud, vad är den där ifrån? Jag har sett den där i ett Family Guy-avsnitt. Jag vet inte vad den är ifrån egentligen. Typ Star Trek eller någonting, jag vet inte. Old school don't move. Låter spännande! Shit, nu rörde jag på mig. Det var inte meningen. Shit, nu kommer det hända någonting som inte var meningen. Jag rörde på mig. Testa igen. Okej. Okay. Men det här går ju fint. Det här går ju fint. Wow. Oh shit. Gud vad bra jorden här är. Typ. Det är kul att han inte har typ dött ett enda liv än. Eller ett enda liv. En enda kroppsdel. Är det ju det här spelet. Ja, det gick ju bra. Det gick ju riktigt bra. Kör. Och så ner på andra sidan. Ja, det var kul. Typ. Inte för att jag tycker att Don't Move Barn är så jättekul, men Minecraft Sword. Nu hickar jag till här. What? Testa igen. Kom igen. Nu släpper vi. Nej, jag kunde inte släppa. Det gör ingenting. Jag gör en Minecraft Ho istället. You versus Chuck Norris. Det låter ju kul. Det låter inte. Det där är verkligen lik Chuck Norris. You can't get past me, I'm Chuck Norris. Det där är så genialiskt. Jag ska klara det. Jag ska klara det. Okej. Ha! Vad säger du nu då? Kom igen. Kom igen. Bara lite högre. Jag borde kunna typ ta sönder någon mer kroppsdel. Det här är rent geni, måste jag säga. Men kom igen. Det finns ju, man ska ju kunna. There is a tutorial in the replays, so check it out if you get stumped. Är det? Men jag ska väl kunna ändå. Nu gick ett ben sönder. Om jag hoppar ut precis när jag kommer upp där. Nej!
det var inte en bra idé. Testa en gång till då. Testa igen. Nej! Nej. Kom igen, kom igen, kom igen. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, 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 oj! Vad snyggt! Okej, den var riktigt rolig faktiskt. Bara det att han inte rörde sig någonting. Jag trodde han skulle typ ta ut något svärd eller någonting, men nej. Minigames. Games. What? Ah, sword throw. Huah! Nej! Eller knife throw. Snarare. Kökskniv. Nej men kom igen! Jag vill ju bara skjuta på damen. Nej men, nej! Det är svårare än det ser ut. Okej. Det går ju inte. Det behövs precision. Och talang. Och lite utav varje faktiskt. Nej men snälla. Jag vill ju bara skjuta på den tjocka damen. Varför? Nu! Nej! Nära! Lite till. Lite till. Men kom igen! Det här är svårt. Det ser inte så svårt. Nu! Oj, oj, oj! Hold up, okej. Okay. Kom igen. Vad är det här? Shoot. Jag ska inte rädda dig. Det går inte nu. Okej. Okay. Ball throw. Det är jag jättebra på. Säger vi. Win! Ha! Första försöket! Nice! Wow! Minigames. Det var två spel. Det är mini. 1000 ways to die. Jag tror inte man får in det i en vana eller i en paket, men... Skitsamma. Touch this brick to continue. Okej. Okay. Oj, nu åkte jag förbi allting. Leaning your chair. Det har jag gjort många gånger. Ska se vad som kan hända. Ja. Man har ju väldigt ofta ett svärd liggandes på bordet så här bredvid en. Accidentally leaving a trap for Santa. Van repairing. Det har jag däremot inte gjort någon gång, men ja. Det är ju synd om sånt händer. Diarrhea near a friend. What's wrong, man? When characters come to life. Nej, missa! Ja, det händer ju ofta liksom. Det händer väldigt ofta. Witchcraft. Det vet jag inte vad det är. What the? Witchcraft, jag trodde de menade att spela någonting. Kill your boss. No, you. Assassin attack. Han siktar ju på löven, vilket verkar lite misstänkt. Catch. Okej. Okay. Horrible dinner. Yes. Creative deaths. Death. Oh nej, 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 nej. Hej, jag missade den roliga. Alltså, vad är poängen med att skriva 1000 ways to die om det bara är 11 banor? Då är det bättre om man skriver 11 ways to die. To die. Typ. Jag menar, om man ska göra 1000 gånger och så är det 10 på varje, då måste man ladda upp 100 banor. Ja, man måste ju börja någonstans. Okej, okay, escape the box. Det här är jag jättebra på. Det här är jag övat på. Åh, jag får välja gubbe till och med. Santa. Kom igen. Nej, jag sitter fast med halsen i taket. Va? Det går ju inte. Det går ju inte. Vi tar farfar istället. Ja, han var lite enklare. Nej. Det går inte. Testa igen. Nej, men det går ju inte. Man måste ju luta sig. Oj, vänta. Kanske går. Nej. Nej, det går inte. Vi testar en lite mer normal gubbe. Som... pappa på Segway. Yes. Haha. Nu. Kom igen. Ah. Kom igen. Ja. Yes. Haha. Det gick bra. 10 ways to die. Part 1.
Tabascus fan. Tabascus flicked. Okay. Nothing down here. I don't believe you. Congrats! You found a way to die! Tack så mycket! Precis det jag menade. Welcome to Two Ways to Die. Ja, men inte en till. Ja, den var fin. Haha, den var jättefin. Jag orkar bara inte med den här just nu, känner jag. Vi bara kör. Vi kan lika gärna avsluta. Jag orkar inte med. Vi kör någonting roligt. Slow motion, ninja. Det här gillar jag. Det här är kul. Jag är död. Jag lever. Testa igen. Kom igen. Där. Där. Jag lever. Hur kan jag leva? Nu lever jag inte. Wow. Ett ben är av, men annars så är jag helt okej. Okay. Jetfall. Såna här gillar jag. Såna här är roliga. Okej, okay, då kör vi. Det går bra, det går bra, det går bra. Shit! Shit, jag har inga ben. Mycket kvar av den kroppen sen, liksom. Okej, okay, om vi bara gör så här. Nej! Nej! Vi testar med segwayen. Kanske går enklare. Man startade ändå med segwayen, så not purpose måste den ju ha. Jag lever fortfarande. Nu lever jag inte. Vi gör den här posen här hela vägen ner. Jag ska klara det. Jag har bestämt mig för att klara det. Okej. Allting är fint. Allting är helt perfekt. Oj. Jag lever inte. På något sätt ska det ju gå. Det vet jag ju. Om vi typ får den här och liksom utlösa alla såna där. Okej. Okay. Inte alla ute än. Om jag bara väntar på att alla åker upp så är det ju kvar sen liksom. Det borde vara slut snart. Är det här fusk eller? Det är bra att de skriver den där beskrivningen innan. Det är verkligen många som liksom tittar på den. Nu tror jag det är över här om jag bara kan. Kalla det cheating, kalla det vad ni vill. Men jag anser att det här är bara lite hjälp. Yes! Yes! Det är one way to do it. The river. Av någon som jag inte sa vad han hette. Okej, då kör vi. En fin fjäril. Oj shit, det var en fisk. Gud, vilka detaljer det är. Snyggt. Vad fint det är. Jag får lust att hoppa i floden. Som inte alls är någon flod. Utan det är bara teckningar, typ. Oj, där sitter du. Oj, förlåt mig så mycket, Mellemäck. Förlåt mig, Mellemäck. Jag sa inte att du hade satt och fiskade här. Men låt mig komma. Tack för att... Låt mig komma förbi. Förbi ditt hus. Okej, okay. Kör vi. Jag har Mellemäcks stol på mig. Efter mig, typ. Ner. Nej. Testa en gång till. Jag är rädd för den där fisken. Det känns som att man ska hoppa upp och ta mig. Nu förlorar jag en fot. Förlåt. Förlåt så mycket. Det ska inte hända igen. Om du bara följer efter mig så blir allting helt utmärkt. Ner. Varsågod. Okej, en grotta. Vad fint. Knäpp i vassen. Det är Åsa, ni ser ju. Yeah, out to out of there. 2 out of 3. Till och med. Gullig! Nu är mästerkatten! Hur mycket tid är kvar? Jag måste avsluta nu. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon och kommentera och dela. Så syns vi i del 12. Så hej då!